Hörni, klockan är precis 8 på morgonen och jag tänkte, ni vet så här. Hörni, jag ska, du vet, starta vloggen tidigt så att ni får se en fin soluppgång som har varit här varje dag. Men just idag, alltså tänk att alla dagar har varit jättefin soluppgång, men just idag så är det som så här moln som ligger över och även liksom mot havet när man ser där borta också. Så det blev typ ingen soluppgång när jag väl kom upp här. Jag bara, vad fan. Men man ser liksom att när solen snart kommer komma förbi de där molnen, då kommer vi få se solen. Men barnen är vakna, barnen sitter och äter frukost med John där nere. Jag ska gå ner och joina dem. Och sen tänkte jag faktiskt, alltså jag har sagt det typ hela sommaren när vi har varit här och så, men det har aldrig blivit av, att jag ska köra ett träningspass. Och det var länge sedan, men det känns som att så här, det vill jag verkligen göra. För jag vill ju verkligen komma igång. För att jag säger det här igen, men är det någonting jag verkligen känner av nu efter de här 2 täta graviditeterna, så är det verkligen att jag är så svag i kroppen. Alltså jag har ont i ryggen, min alltså, core är inte stark. Och alltså så här, man kanske skiftar lite prioritering om att så här, man måste ha abs eller man måste ha värsta rumpan. Eller vet, så, det hade varit skitsoft att ha det. Men typ nu är mitt fokus bara att så här, känna mig stark i kroppen. Så att man orkar bära runt på barn utan att liksom känna sig överkörd varje dag. För det, jag pallar inte det. Men problemet nu är att jag hittar inte mina yogamattor. Jag minns att de har stått här, men det gör de inte längre. Ska vi kolla här borta? Vet du vad? Kan det vara så att de ligger i den där? Då får John hjälpa mig sen. Det blir ju alltid så. Man säger att man ska träna och sen är det alltid något som står i vägen. Nu sa jag ju verkligen att jag ville. Nu är det inte mitt fel om inte träningen är bra, för att mattorna verkar vara borta. Precis. Men John kan kolla efter dem snart. Jag tänker bara att jag kan gå ner, ta en kaffe och börja morgonen på absolut bästa sätt. En kaffe med mina barn och John. Och bara känna att livet är fan underbart. Och med det sagt säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. God morgon mina prinsessor. Okej, nu har vi burit upp Jalen, Ivy med hästen och nu ska Bea och jag börja leta efter våra madrasser då. Madrasser också, mattor kanske man säger. Jag är inte så van med de här verktygen, som ni förstår. Vi vill verkligen köra ett träningspass som du bestämmer. Men jag tänkte att de kan vara här, men jag vet inte, vi får kolla. Tänk inte på henne. Eller i och för sig, Jo, nu kan jag berätta faktiskt allting. Jag är här egentligen, alltså som jag vet ju att jag är här. Det är inte så att hon ska skådespela som att hon inte visste att jag var här. Men jag tänkte först att jag skulle visa er. Men jag är här, för den här delen är ju i betalt samarbete med Desenio. Och vi bestämde ju att jag fick lite fria tyglar med att utmana dig till att få in lite färg i det här hemmet. Ja, det är lite ljust. Förstå mig rätt, jag älskar klina ytor. Men ibland bara för att få lite personlighet i ett hem så tycker jag posters gör så stor skillnad. Så ni sitter i samma sitt som Sonja och bara, jag har inte hunnit ta tag i det, eller jag vet inte vad jag borde ha hemma, eller fan, ja men man har bara inte kommit till skott. Då har jag en bra grej till er. Min kod, Klara med stora bokstäver, ger er nu 45% rabatt på posters, 20% på canvastavlor och 10% på ramar. Och den här koden gäller till den 22 september. Och som sagt, jag har ju nu redan valt åt Sonja, så om ni sitter där nu och bara så här, fan, mitt hem ser också typ ut som Sonjas och Alex hem, då är det bara att kopiera rakt av. För att det vi ska fokusera på idag, för jag vet ju att Sonja sa så här, Klara, jag vill fortfarande ha det väldigt minimalistiskt. Då tänkte jag så här, okej, men vart kan man gå loss? Jo, i barnrummet. Så jag tänker att fokuset ska ligga på eran sons rum. Ja, och sen tänkte jag faktiskt ha också 2 tavlor till köket. Okay. Men det är fortfarande minimalistiskt med lite färg. Okej. Oj, Sonja ser livrädd ut. Vet ni vad? Jag tänker, lite beige eller? Det är lite beige. Ja. Men jag älskar det. Men bara lite färgklick behövs. Så nu kör vi. Temat jag tänkte i barnrummet är lite så här nordiskt, minimalistiskt med lite färg och att man ska bli glad när man går in i rummet. Och jag tycker så här att beige är fint för oss, men för barn, man behöver få in färg, man behöver få lite så här lekfullt, fantasi,
Allt sånt. Första tavlan, och som sagt, nu visar jag dem en och en, men ni måste se dem sen i en grupp. Det kommer bli så fint. Så först ut är den här. Wow! Okej, men kolla nu tillsammans med den. Förlåt. Wow. Nej men alltså Sonja, jag älskar. Alltså kolla liksom, det här gula går ihop fint med valen. Alltså den här älskar jag, den här också faktiskt. Den var jättefin. Visst var de fina? Nej, jag älskar det här. Jag älskar att du följde upp det gula där. Jag vet. Och jag har tänkt ett steg till, vill jag bara säga. För att kolla sen på den stora tavlan. Wow! Ja, då har jag verkligen följt upp, va? Titta, mönster på giraffen, mönster på katten. Jag tror i alla fall att det här kommer att bli hur fint som helst. Så återigen, jag säger det en gång till. Häng med! Jag älskar att vara hemma hos Sonja och Alex. Det är helt knäpptyst. Lyssna nu. Är inte det otroligt? Elin, hör du? Nej men alltså det är så tyst. Men det är inte bara att det är tyst. Det är också väldigt så här, återigen minimalistiskt och väldigt så här lite grejer framme. Och det är ju väldigt otroligt att man kan ha ett sånt hem. Jag önskar att jag inte hade liksom så mycket saker framme hela tiden. Men jag är ju en sån som sparar på allt liksom. Men jag tycker någonstans att det saknas lite lekfullhet här inne. För jag tycker ändå liksom, när det kommer till barn så ska det vara färgglatt och det ska vara liksom spralligt och det ska vara lite galet liksom. Och nu är inte de här tavlorna jättegalna. Men min tanke är då i alla fall att vi ska sätta dem på den här väggen. Jag hade en idé först om att vi skulle sätta den här liksom så i mitten här. Jag tycker att den går ihop fint med liksom träbordet här nere, färgerna fina så. Och kanske göra så att man sätter den lite på sidan och sen har man de andra två små så bredvid. Okej, hur ser det här ut? Där. Det här är ju perfekt. Det ser bra ut faktiskt. Gör det? På riktigt? Ja. Nu trycker jag. Eller? Eller? Gud, det är helt snett. Nej, va? Är det bra nu? Ja, jag tror att Jag trycker dit det nu. det är bra. Alltså det bästa med de här klisterlapparna är ju att faktiskt att vi enkelt kan ändra. Okej? Låt ångret i. Den är lite sned, men det är okej. Nej men va? Varför sa du inte det? Erkänn att den går upp ditåt. Går den upp ditåt? Ja. Nu går det inte. Nu sitter den här. Nu har jag tryckt så hårt. Så nu kan vi inte börja ändra. Men gud, det här är jättesnätt. Hur kunde du säga att det här var rakt? Men det såg ut att vara rakt från början. Men gud, det här är ju jättesnätt. Jag står inte bakom det här. Ja, vet du vad? Nu fortsätter jag. Vet du vad? Ja. Jag tror att jag checkar det här själv faktiskt. Om du bara testar och knipa igen på ditt håll så testar jag det här. Här någonstans tror jag då. Alltså jag tror att det här kommer bli jättefint. Nej men jag älskar det. Erkänn. Ja, det blev det faktiskt. Och även fast det är färg så var det ändå dova färger. Det är ju inte liksom knall utan det är fortfarande dovt. Och sen träramen som fortfarande behåller det här liksom natur, fridfullt. 10 poäng. Då går vi över till kök. Sådär, så om ni också är sugna på att fixa i ordning lite hemma nu till hösten så upp till min kod Klara med stora bokstäver. Då får ni alltså 45% rabatt på posters, 20% på canvas och 10% på ramar. Och koden gäller till den 22 september. All information hittar ni i beskrivningen. Nej men vi behöver inte flytta på Jalen mer, Ivy. Han kan vara där. Så kan han gå runt lite själv. Kolla, han vill klappa på hästen. Ja men Ivy, han får också klappa på hästen. Ja, titta. Ska du rida på mammas häst? Vi hittade madrassen, Ivy. Titta vad bra. Är du glad nu? Okej. Nu ska mamma faktiskt träna lite. Vi har ju högtalare så du får lite musik. Kolla, den här låten är jättebra. Den. Nu kan vi dansa och träna. Okej? Är du redo?
Jag skulle träna, hörru du. Hallå? Hallå? Jag ska träna, släpp mina ben. Hej? Hej? Nej men nej. Va? Jag är vaken men jag tränar. Jag försöker bli stark. Jag kollar på dig, ja. Mamma vill ju träna. Va? Kan du tänka dig att flytta på dig lite för mamma träna lite? Ja, det här går ju inget vidare. Mamma kan ju inte träna när du ligger mellan hennes ben. Nej, det är väl bara att ge upp då. Det var det, träningspasset. Ivy. Va? Träna? Ja, men hur ska jag träna när du ligger på mig? Det går ju inte att träna när du ligger där. Alltså den här träningen som sagt gick åt helvete. Men vet du vad jag har bestämt mig för i den här vloggen? Jag har bestämt mig för att man ska utmana sig själv idag. Och med det sagt så menar jag till exempel, ja men börja dagen med träning. Det brukar inte jag göra, men man bor ju jävligt bra av det. Nu gick det här åt helvete ändå, men ändå. Man utsätter sig för någonting man inte brukar göra. Typ, jag tänkte också så här, man kanske bara så här ska komma iväg på en kvällspromenad. För att jag har ju sagt innan att jag vill komma upp till 10 000 steg per dag. För att bara känna att jag rör på mig. För det är så lätt att man bara, men jag tar bilen, eller jag tar en Uber, eller jag tar bussen, whatever. Att man inte rör på så mycket. Och jag känner verkligen det att så här, jag vill komma igång med min vardagliga motion. Och som ni vet, jag är ju inte en träningsmänniska på det sättet. Men jag har alltid varit så att jag håller igång med min så här vardagsmotion. Det känner jag att jag har tappat jättemycket. Så att det är också ett mål att så här, man behöver inte börja dagen med träning. Men det är väldigt skönt att i alla fall försöka börja dagen med träning. Och sen kanske på kvällen ta en kvällspromenad. Bara så att man känner att man har rört på sig. För det gör så mycket i alla fall för min sömn. Jag som har väldigt mycket problem med min sömn märker att så här, när jag liksom har använt min kropp lite, då somnar jag så mycket skönare. Så vi kanske i alla fall kan försöka, och även om promenaden är en kvartspromenad så är det ändå någonting. Jag tänker också be, jag vill gå och kolla i lite butiker idag. Prova lite kläder, lite nya jeans. Ja, vi ska gå till den butiken där det finns assnygga jeans. Kan jag tipsa om sen. Jag tänker vi kan typ ta en fika där borta och typ beställa något som vi aldrig hade beställt. Eller en ny lunch. Ja men ni fattar. Vi utmanar oss själva idag. Men först nu, efter vår lilla träning, så börjar vi med frukost. Och idag blir det faktiskt riskakor, för brödet var slut. Men det är jävligt gott. Med typ mosad avokado, kalkonskinka, och ska jag steka ett ägg. Och sen kaffe har vi druckit, men det blir en till. Oj, oj, oj. Var det gott, Ivy? Var det gott? Var det jättegott? Oh my god, vad gott det här var. Vet du vad det betyder? Oh my god. Du vet, då är det verkligen 10 av 10. Förstår du? Fattar du vad jag säger nu? Mm. Skål. Ja. Oh my god. Oh my god, vad gott. Nej. Gott. Jättegott. Det var jättegott. Så nu är vi på väg. Och jag vill bara säga, jag älskar att vi sa Bea att vi skulle utmana oss själva. Och så äter vi en frukost som vi är jävligt vana vid att äta. Vad fan nu var det ju så att vi inte hade något annat hemma. Nej, det är sant. Okej, men vad kan vi utmana oss på La Cañada då? Jag tycker, ja vi ska till La Cañada för vi vill kolla lite typ nya kläder. Jag vill kolla, alltså jag vet att folk har dött för de här byxorna. Vart köpte jag dem? Stradivarius. Just det. De är därifrån. Så jag tänker att jag vill gå till Stradivarius och kolla lite sådana typer av byxor. För att jag lever ju i sådana kläder. Och jag älskar för att de brukar ha snygga set typ. Bershka kan ha fina grejer också. Ja, så jag kollar på jeans på Stradivarius. Ja, jeans också på Stradivarius. Och även jeansen på Bershka vill jag, de här baggy jeansen. Jag vill köpa dem i en till nyans som det finns. En uppsättning till. En uppsättning till, va? Alla dör för dem. Ja, nej men jag älskar dem. Det är de här. Och
och ni har ju också dött för dem. Det är de som heter Baggy, modellen heter Baggy. Det och jag älskar dem och vi tog dem i en större storlek. Tog de i 38 eller 40 typ? Vi har båda storlekarna tror jag. Jag har mina i 40 tror jag. Du har 38 och 40 va? Ja, jag tror det. Så det ska jag kolla efter också. Så jag tänker, vet du vad vi kan göra där? Vi går till det där lilla kaféet som är i mitten. Skitomysigt ställe. Bara det är emot vad vi brukar göra. Okej. Vi hade ju annars gått på att säga, nej det här var osmysigt. Ja. Nu utmanar vi oss själva. Vi sätter oss mitt i gallerian där. Och köper något jävligt off. Och köper något jätteoff. Ja. Vi frågar nästan vad deras bästsäljare är. Ja. Det gör vi. Nu ber vi oss mot La Canyon. Är du redo för utmaning? Jätteredo. Börjar vi med ett fika? Ja. Ett fika också. Börjar vi med ett fika. Det blir jättebra. Jag blev redan supan på manuka som ligger där. Men vi ska ju inte äta det vi alltid äter. Nej, tyvärr. Varför ska man göra så här? Du vet att John brukar ju säga det till mig. Han brukar ju säga så här. Du borde utmana dig själv och inte alltid ta samma rätt som du alltid tar. För John är ju en person som alltid tar nya rätter. Ja, jag är så här, vi lagar helst samma kött och potatis varje se på samma film. Ja. Om vi vet att något är bra, varför ska jag byta? Ja, lite så. Sen vill jag också bara säga till er som har sagt det här med mick. Jag har köpt en mick nu, så vi kommer köra med mick, men den är beställd så att den kommer när jag är hemma i Sverige igen. Så då ska vi testa det. Nu när vi körde förra vloggen, då kan man ha en mick när jag verkligen vet att det bara är jag som pratar till exempel. Men är man så här och till exempel Bea säger någonting, då måste alla ha en mick på sig. Det blir lite komplicerat. Så jag har köpt en mick nu som man kan sätta på kameran. Men som sagt, den kommer när jag är tillbaka i Sverige. Men nu går vi alltså och börjar med en liten fika. Kanske blir en donut. Jag tänkte säga det. Det är dock inte så otippat, för jag gillar donut. Alltså jag gillar ju dock inte så här rosa donuts. Jag gillar vanliga sockrade. Och då också när du utomlands. Älskar nygjorda varma. Bara du vet att det är socker. Munkar med ett hål i mitten och doppar det i socker. Och de måste vara nygjorda. Thai. Jag åker med hemma i Sverige. Men det gjorde jag. Nej, älskar. Ska vi ta deras favorit nu då? Det här är liksom det mest omysiga kaféet jag kan tänka mig. Mitt i en galleria på det här sättet. Och det här är alltid fullt. Så det är jättebra fik med. Ja, de har bordserveringar. Oj, det är verkligen inte min typ av fika. Fast jo, jag älskar typ sockerkaka. Så det där ser ut att vara något för mig. Skulle du ta något som inte... Just det. Oh my god, små dunkar. Eller nej, inte dunkar, munkar. Men gud, här, de har jättebra grejer på det här kaféet. Jag förstår att det är fullbokat B. Förlåt mig, den där ser bra ut. Den ser bra ut. De ser bra ut. Den ser bra ut. Okej, men vad har du otippat inte beställt? Jag hade ju verkligen inte beställt den här jordgubbsglasen som är gjort med filé. Eller den här mjöliga bullen hade jag inte heller beställt. Den borde vi nästan testa då. Jag vill verkligen ha något jag vill ha. Nej, Klara. Men du har sagt, Nu ska du testa mjölbulle. Ska man visa när man har något vinnande koncept? Du tycker ju som mig. Vi kanske älskar den här mjölbullen. Alltså, är ni som John och tar nya grejer eller är ni som oss och fortsätter med ett vinnande koncept? Berätta för mig. Hur ska jag tänka? Ja, de här är ju ganska otippade. Allt sånt där med gelé på är ju inte min cup of tea liksom. Det finns annars en pirog med kycklingcurry om du vill ha det. Vad sa du? Det finns en pirog med kycklingcurry. Jag är inte jättesugen på den. Det är nu vi ska beställa på spanska också, för att man oss ännu mer. Nej men gud. Ja, då skulle vi kanske fråga om deras bästsäljare. Most popular. Hola. ¿Qué es most popular? Most popular? Sí, sí. Hon förstår precis. Ja, den. Okej. Una. ¿Qué más? Popular. This one. Ja. ¿Qué? This one. Ägg. Ja, det är ägg, ja. Sí. Claro. Sí, claro. Ja. Att hon bestämmer. Okej, you can choose. Men inte på engelska. Yeah. You decide. Maräng. Una.
Ja, men nu var det här som var det mest populära. Leave the waiter at the table. Okay? Sit down. Sit down. Oj, de har bordsservering. Coffee, drink, or then the table. Okej. Oj. Då går vi till bordet. Ja, men då slår vi oss ner mitt i galleria. Gud så trevligt. Gud vad trevligt, du har fin kjolen på. Ja. Men faktiskt trevligt. Alltså, jag uppskattar det mesta så att alltså, det är lite... Vad kollar du på? Händerna. Hon är så nöjd. Kan vi också prata att du har kvar den här? Ja, men det är liksom lite... En ironi. En trygghet. Nej, fy fan. Ja, men då sitter vi här då, mitt i gallerierna. Men ska det högljutt? Hola! Nej, jag vet förresten. Quiero un café? Con leche. Con leche avena? Dos. Con leche avena. Sin azúcar. Det här var ju otroligt. Men det är ju service. Det är ju bättre service än många ställen där. Jag älskar service. Bra service, det gör fan mycket alltså. De här kommer få 5 av 5 på TripAdvisor. Det här var jättebra tycker jag. Wow. Okej, nu undrar jag vad kakan är då. Här är ju under momento. Ja. Där gick min dejt. Nej men gud, nu kommer kakorna. Oj. Titta Bea. Okej, thank you. Ja. Perfect. Så vi har en äggkaka. En sån och såna. Bon appetit! Jag trodde att det här skulle vara den godaste. Men det är som att den har stått fram i en vecka. Men ändå är den blöt typ. Direkt i vatten. Du vet såhär när kex blir... Kex. Ja, exakt. De har lagt ett kex i vatten. Precis så. Det var inte alls gott. Marängtårtan var jättesöt. Och den andra smakar ingenting. Men nu ska vi smaka äggkakan. Får vi se. Det här kanske är en succé. Nej, är det succén? Den var ju deras bästsäljare. Men väldigt söt. Men det var ju godast av alla grejer här. Väldigt söt. Det var helt klart godast av allt här. Men den smakar ju verkligen smör. Det är som att smaken är smör. Nej, det här testet vill jag säga. Håll dig till det du vet är gott. Ja, man har kommit fram till det. Ja, nu ska vi gå på nästa. Ja, jag vet inte. Okej, nu ska vi se om det här funkar. Vi testar ett lättland som jag ser på TikTok som är det här från Kiko. Man ska lägga på den här först och sen den här och så ska det hålla upp till 12 timmar. Jag är tveksam. Okej, nu ska vi se. Nej, jag tycker att det... Jag tycker att det försvann, Bea. Jag tycker att det här var en scam. Vad tycker du? Ska jag se här nu då? Jag tror att jag tycker att det är en scam. Nej, det blir inget köp för mig. Uppdatering igen. Jag kanske tog bort det lite för tidigt. För på Beas hand så sitter det fast att hon gnuggar. Så den kanske är bra. Men det var inte något det som var grejen. Kanske lite fel färg. Men det som var grejen var ju att man skulle kunna ha glans på. Och sen göra så här utan att bli kladdigt. Det skulle liksom vara ett helt... Fattar du? men ändå behålla shine. Jag håller på här. Ja, men vi har då sett det här på en TikTok. Vi kan lägga in den här. Kolla att vi ska liksom... Men det är det sjukaste. Ja. Alltså om det här funkar, då är det galet. Jag kanske får köpa med mig ett hem och testa en gång till. Okej, vi börjar med bärska. Alltså en jeanskjol är jävligt nice. En jeanskjol kan vara nice att ha. Nej, inte. Jo, säg, vad är det nu? Jag vill ha en från Levis. Men gud. Hanna hade jättesnygg på ett west. Ja, hon hade en skitsnygg. Okej, den skrattade Bea åt så vi skippar den. Alltså jag vet att det här är kopior av de här A-styra Balenciaga, va? Det är de här skorna. Men det här är typ nice och ja, YSL.
Men det är typ nice att ha sån här hemma. Det ska jag testa. Såna här jeans kan vara assnygga. Lite högre i midjan men raka. De tar vi också. Åh, Bea, jag gillar typ de här. Så här sportiga. Inte. Nej. Bara. Nej. Ett sånt där bälte. Skitnice. Ett sånt typ. Kolla mot den här vita kjolen. Jättefint ju. Älskar. Oj, Bea, kan en sån här kjol vara snygg? Ja, väldigt kort. väldigt kort. Fast Bea, jag kan älska en sån här kjol. Ja, men det här blir toppen. Det där är ju en perfekt en kjol för mig. För en tvåbarnsmamma, Bea. Toppen. Hej Bea, nästa butik. Men bra jobbat. Stradivarius. Jag vet, det luktar alltid så gott i de här butikerna. Nej, det vet jag inte. Nej. Jag gick aldrig någon hållet. Jag är ju 12 år äldre än dig. Jag glömmer det så ofta, det bänks ju inte. Nej. Det tar jag som en komplimang. Besviken. Sist men inte minst innan vi åker hem ska vi till Primark och kolla efter någonting till barnen. Jag var ju här häromdagen och shoppade det här. Men jag tänkte bara om det har kommit in någonting mer nu innan jag lämnar Spanien snart så vill jag bara kolla en sista gång. Ja, vi kan matcha. Åh, de kan vi kolla på. Ja, när jag var här med Ivy häromdagen så kollade de på den här och bara jättefin mamma. Och Maja. Ja, det är typiskt Maja-klänning. Wow. Jättebra för att det är snart Halloween. Toppen. Och de här jeansen, jättefjortisaktiga Bea. 90-tals fjortis jeans, men älskar dem. Love them, de blir det. När Ivy var här senast så sprang hon fram till den här. Tills hon såg den. Den vill hon ha med Spiderman. Den här som var en hit, jag lovar er. Den där är ju gullig med Ior. Ja, där gillar du inte. Jo. Jättegulligt. Så, nu åker vi hem. Vi har shoppat lite grann som ni såg. Jo, vi kan också sammanfatta det här innan vi kommer hem. Läppglanset funkar inte. Nej, det gör det inte. Bea har haft det på och nu skulle hon göra så här och det försvann. Så att det är en scam. Köp absolut inte det. Men nu ska vi hem. Klockan är 1:15. Vi ska käka lite lunch och sen ska vi lägga oss vid poolen sen eller? Ja, Det gör vi lite från poolen. Ja. låter bra. Nej, jag sa ju att vi skulle käka lunch, men jag kände bara att jag är för lat. Så nu ska vi gå och hämta upp lunch från Swedish. Gud vad mycket äsch. Gud, Squid från Ice Age. Swedish Pizza Lab skulle jag i alla fall köpa. De har jävligt pizza. Ja, exakt. Emilio är här. Så nu tänkte vi bara köpa med oss en wrap eller en pizza eller någonting gott. Så det blir det. Kebabsallad. Eller kebab wrap. Jag tar en kebab wrap med kyckling. Okej, och jag tar med kebab wrap. Toppen. Wow. Nej, fy fan, tack. Wow. Oj, det smakar verkligen. Det är en riktigt bra kebabrulle. Nej, alltså det är så bra. Den här var otrolig. Så nu slängde vi på oss en bikini här och tänkte gå ner till poolen. Ivy är påklädd och klar också. Här, jag blåsa. Så, nu är vi redo för poolen. Ska du visa kameran nu? Nu är Ivy redo för poolen! Och nu ser jag faktiskt att min kamera typ dör. Så med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Glöm inte min kod hos Desenio. Och som sagt, nästa gång så lovar jag att vi ska utmana oss själva lite bättre och lite mer. Men tack för idag och vi ses snart igen. Ciao!